القائم en plats att vara på. القائم القائم vill du följa med mig. القائم القائم tillsammans ska vi vara. Imamens hjälpare och starka vår iman. Imamens hjälpare och starka vår iman. Insha'Allah. Assalamu alaikum allihopa. Idag är vi här för att hedra minnet av vår sjätte imam, vår kära imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, som blev martyr. Hans titel är as-Sadiq, som betyder den sanningsenlige. Och al-Fadil, vilket betyder den tyckte rike. Och at-Tahir, den som är ren. Ni vet barn, kungarna som levde under Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salams tid krigade mot varandra, som gjorde att Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam kunde i lugn och ro sprida kunskap till folket. Han är en av de enda imamerna som fick chansen att sprida så mycket kunskap. Och han öppnade även det första islamiska universitetet i Medina, som hade mer än 4000 elever. Människor brukade komma från länder långt borta för att bli hans elever. Ja, det stämmer, Anna. Många kända och viktiga forskare i den muslimska världen var elever till just Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam. En av dessa hette Jabir bin Hayyan, som är mer känd som fadern av kemi. Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam introducerade många vetenskaper till sina elever. Han förklarade också hur hela människokroppen är uppbyggd. Och det finns många du'a och ziyarat som vi fått från Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam. Ja, han gav även botemedlet och medicin för så många sjukdomar. Och jag är säker på att han hade även gett oss botemedlet mot coronaviruset. Det låter som vi får tänka på det och forska på detta, så vi kan hjälpa alla människor, inshallah. Låt oss nu allihopa lyssna på några fina små sagor från vår underbara imam, Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salams liv. Låt oss börja med Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tre korta berättelser om Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam. Universum i ett ägg. En dag kom en man som inte trodde på Gud på besök för att träffa Hisham bin Hakam, som var en av Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salams elever. Mannen frågade Hisham: kan din Gud göra vad som helst? Hisham svarade: ja. Mannen frågade då: kan din Gud få hela universum att få plats i ett ägg utan att ägget blir större eller universum blir mindre? Hisham visste inte vad han skulle säga. Hisham gick därför till Imam as-Sadiq alaihi salam och frågade samma fråga. Imamen alaihi salam svarade:
gå upp på toppen av vår byggnad, titta omkring och kom sedan tillbaka. Hisham gick upp, tittade omkring och kom sedan ner igen. Imamen Ali Salam frågade Hisham: hur många sinnen har vi människor? Hisham svarade: vi har 5 sinnen. Imamen Ali Salam bad honom berätta vilka våra 5 sinnen är. Kära barn, vet ni vilka våra 5 sinnen är? Okej, låt oss lyssna på berättelsen och ta reda på vilka våra 5 sinnen är. Hisham svarade: jag kan se, höra, känna, smaka och lukta. Imamen Ali Salam frågade honom: vilket är det minsta sinnesorganet av dessa 5? Åh min mästare, det minsta är mina ögon, svarade Hisham. Imamen Ali Salam frågade sedan: vad såg du med dina ögon på toppen av huset? Han svarade: jag såg träd, byggnader och jag såg människor och många andra saker. Imamen Ali Salam sa: om Allah kan låta allt detta få plats i dina ögon, då kan han också få plats med hela universum i ett ägg. Skaparen och hans skapelse. En dag kom en annan man som inte trodde på Gud till Imam Sadr a.s. och sa: jag vill se Gud. Imamen a.s. svarade: okej, men först vill jag att du tittar på solen. Mannen försökte titta på solen, men sen tittade han bort plötsligt och blundade. Imamen a.s. frågade: vad hände? Varför tittade du bort? Mannen svarade: solens starka strålar bländar mig så jag inte kan se någonting. Imam Jafar Sadiq a.s. svarade då: hur kan du se skaparen om du inte ens kan klara av att se hans skapelse? Subhanallah. Vem är skaparen? Det finns tider då insekter lägger pyttesmå ägg i lera som sedan kläcks och maskar kommer ut. En person sa att han var skaparen av maskar. Han samlade denna sortens lera och gick till Imam Jafar Sadiq a.s. och sa: jag är som din Gud. Ser du? Jag skapade dessa maskar från leran. Imamen a.s. svarade genom att fråga: om du tror att du skapade dessa maskar, kan du då berätta för mig vilka av dem som är honor och vilka av dem som är hanar? Mannen var tyst och kunde inte svara på frågan. Imamen a.s. frågade då: kan du berätta för mig hur mycket var och en av dessa maskar väger? Mannen var tyst och kunde fortfarande inte svara. Imam Jafar Sadiq a.s. bad till slut mannen att beordra maskarna att vända sig om och röra sig åt andra hållet. Mannen kunde inte göra det. Och han var verkligen imponerad och helt mållös av Imam Jafar Sadiq a.s. frågor. Snipp, snapp, snut, så var sagorna slut. Tack så mycket för att ni lyssnade. Vi ses nästa gång inshallah. Till dess, ma salama. Subhanallah! Imam Jafar Sadiq a.s. visste verkligen många saker. Mm.
hans kärlek för kunskap började med inflytandet från hans farfar, Imam Zayn al-Abidin alayhi salam. Han älskade att se på när han skrev sina vackra böcker, såsom Sahih al-Sajjadiyya, Risalat al-Huquq och många fler. Imam Jafar al-Sadiq alayhi salam förstod hur viktigt det är att lära ut till andra. Där lärde han sig redan från sin farfar, Imam Zayn al-Abidin alayhi salam. Han lärde sig också många saker från sin pappa, Imam Muhammad Baqir alayhi salam, när han var mycket liten. Ja, just precis, Anna. Sedan flyttade han till Kufa för att lära folket i Masjid al-Kufa. Så mycket som 900 olika klasser lärdes ut när Imam Jafar al-Sadiq alayhi salam var lärare. Och han lärde ut till andra levde han efter själv. Och han brukade alltid göra något innan han gav en lektion. Wow, subhanallah! När han blev populär i Kufa blev den tyranniska ledaren Mansour Dawaniqi rädd och ville förstöra skolorna som vår sjätte imam, Imam Jafar al-Sadiq alayhi salam, hade startat. Den elaka härskaren Mansour trodde att denna kunskap skulle förstöra hans kungadöme och att folket skulle börja följa Imam Sadiq alayhi salam istället för honom. Så han tillfångatog Imam alayhi salam och skickade tillbaka honom till Medina. Där Mansour i hemlighet lät förgifta vår kära imam. Hans grav finns i begravningsplatsen som heter Jannat al-Baqi, bredvid hans pappa Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam. Låt oss lyssna på en latmia och skicka våra sorghälsningar till vår tid imam. Ja, imam är sadiq, ja, imam är sadiq. Ja, imam är sadiq, ja, imam är sadiq. Ja, imam är sadiq. Smärtan jag inte kan bära ett i dig ligga här. När du hostar upp ditt blod, men din moder är nära. Jag vet, min kära son, hur svårt det är att bära. Att se dig spotta ut ditt blod. Ja, imam är sadiq. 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 As-sadiq sabir jazib tahir. Trots all detta av dem blev du dödad. Din död är inte din död, utan döden av ilm. Om bara de fega visste vems blod de nu har spilt. Ja, imam är sadiq. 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 Gifte stödliga kraft, jag vet att du är förtryckt. Trots din kunskap och rättvisa är det och det fullbordat. Giftet är din provning, stängs dina ögon med sång.
och lägg dig nu och vila.